Yeah, I don't even. Boy, it's on to something. Nice. Just hit the Archon. Yeah, cover has combi on it. So, when better, I'm going to take combi, I don't support it. Saatanan amma. Veisaran. Apua. Kommer hem till det där bara. Nej, det drar gena på vad har du med honom. Det var inte jag. Nej. Det kommer bakom oss kommer det min. Bakom oss, där vi kom in. Då är en sån smak. Ja, samma rot som jag kom. Fyran. Till det. Till det. När du ser kan lagt det. Här ser du kan utanför nu. Tagga. Död. Insta. Det är små på andra sidan, akta. Insta. Nej, inte det. Ja, så. Det är båda två bakom. Tackar. Jag börjar springa. Jag gör det, jag måste märka. Okay, still.
måste man pusha så det är med rökliga. Det har vi ju. Jag skriver Spain. Ja, springa bara på Spain. Jag sova. Jag ska börja vänta. Ska. Kolla så att jag håller den där med rökliga. Insta, bakom Stein, headshots. Så har vi säkert en uppgör. Så har vi handen med red. Leop, bakom kort på kulan, vi är här. Här har vi kort, här har vi kort, kommer det. Här visst, det står det stort. Se den på kallt och skriva på sömmen. Här är vi träd här. Skriv bara. Det är den, här är det, här är vi träd här. Ja, jag tar han ner röv. Knocka. Jag pressade. Han var långt ifrån kavri han. Dödan det att knocka. Jag checkar kameran. Man pushar höger. Han hamnar i fighten och en annan. Jag ska hoppa på höger sidan. Tidigt åt. Hoppa berget. Han är uppe med stenar. Vad hände med det där? Japp. Åh, oh, fuck, fuck, fuck. Nu är de sidan med upp från berget. Vad är det där? Nu sa att han är in i det här, ja. Det är bra. Grej inte det. Så har vi... Ja, jag ser det nu. Jag vill ta det till. Det är bara en sten. Fan, är det för skit? Men är det en singel eller du och killen? Det är väl Rihjelm hade den i alla fall, men han skulle ju både vara no more. Jag är inne i här, ja. Jag hör en bredvid mig, jag är i gräset. Nice. Bomma skott i mig, Karin. Jag är inne kvar till den. Var är han? Det är han som är taggad. Det är ett av sköt som inte tonar på. Ah, vänster, vänster. Ja. Ja, nice. 5 kills. Ja. Jäklar. Ärligt. Virtuella i färg. Ja, vad det är.